avslutad. Och vi övergår till att debattera interpellation, nej, svaret från finansminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna, på interpellation 247, bankskatt, av Edvard Riddle, Moderaterna. Varsågod, finansministern. Fru talman, Edvard Riddle frågar mig om jag kan redogöra för syftet och idén med den föreslagna bankskatten och om motivet är att öka eller minska den finansiella stabiliteten i banksektorn. Finansiella kriser är kostsamma. Det har såväl Sverige som andra länder erfarit. De samhällsekonomiska kostnaderna för finansiella kriser kan vara direkta eller indirekta. Direkta kostnader uppstår när staten måste vidta åtgärder för att säkra den finansiella stabiliteten, och indirekta kostnader när ekonomiska konjunkturen viker som en följd av den finansiella krisen. De regelverk som kringgärdar kreditinstituten, till exempel regelverken om kapitaltäckning och resolution, syftar i första hand till att främja den finansiella stabiliteten genom att ställa krav på kreditinstitutens motståndskraft. Och fallet med resolution även har möjlighet att hantera fallerande kreditinstitut med särskilt förfarande. Genom att dessa regelverk stärker den finansiella stabiliteten bidrar de till att minska risken för såväl direkta som indirekta kostnader för staten vid en allvarligare störning i det finansiella systemet. Trots den reglering och tillsyn som finns går det dock inte att utesluta att finansiella kriser uppstår i framtiden, och det uppkommer kostnader till en följd av detta. Risken för att kreditinstitut vid en störning i det finansiella systemet eller finansiell kris orsakar väsentliga indirekta kostnader för samhället varierar med institutens storlek och betydelse. Stora institut utgör en så pass viktig del av det finansiella systemet att deras agerande kan påverka det finansiella systemets funktionssätt, exempelvis avseende tillgången till krediter för hushåll och företag. Om de allvarligt störs i sin verksamhet kan det därför leda till negativa effekter för ekonomin i stort, vilket ger upphov till indirekta kostnader för staten. Därför bör kreditinstitut som på grund av sin storlek och betydelse för den finansiella marknadens funktionssätt riskerar att orsaka väsentliga indirekta kostnader för samhället med en finansiell kris betala riskskatten. Syftet med riskskattet är att stärka de offentliga finanserna och hålla den offentliga skuldsättningen på lägre nivå för att därigenom skapa utrymme för att klara en framtida finansiell kris. Med starkare offentliga finanser är Sverige bättre rustat för att möta utmaningar och genomföra nödvändiga åtgärder i en krissituation. Tack så mycket, och då går ordet till Edvard Riddle, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman, och tack ministern för svaret. Och jag har ju frågat finansministern om vad motivet bakom bankskatten är, och nu heter det då riskskatt, helt korrekt. Och framförallt om syftet är att öka eller minska den finansiella stabiliteten. Och jag har ju ställt den frågan egentligen utifrån två utgångspunkter. Den ena är ju att januaripartierna presenterade ju detta redan hösten 2019 som ett sätt att finansiera höjda försvarsanslag. Och det har ju också varit en del av kritiken på vägen fram med den här skatten. Det vill säga att man har plockat en skatt och inte tänkt att använda den till det man säger. Så det är så att säga det ena perspektivet, vad man använder den här skatten till. Och den andra handlar ju faktiskt om det som finansministern också beskriver i svaret. Just hur vi tryggar finansiell stabilitet. Och då ska man ju komma ihåg att av de 125 banker som finns så träffar den här skatten 7. Och tittar man då på de utländska bankerna, vilket är ju intressant i ett annat perspektiv, det vill säga med konkurrensneutralitet. Vi gissar att både jag och finansministern vill att vi har banker kvar i Sverige med alla de arbetstillfällen och skatteintäkter också faktiskt innebär. Men av de 35 utländska bankerna så kommer två av 35 banker kommer att omfattas av det här. Vilket innebär, jag ska komma till det fru talman, att det innebär att man snedvrider konkurrensen väldigt mycket. Mellan svenska storbanker och utländska banker och de som så att säga inte finns reglerade på det sättet som vi kanske skulle önska. Om man då tittar på de här bankerna då som kommer att träffas av detta så får man då en höjning
kostnaden motsvarar en höjning av bolagsskatten från i princip strax över 20% till nästan 30%. Det innebär en extrem höjt bolagsskatt om man skulle ha lagt den på det sättet istället. Det blir enormt stora konsekvenser för de bankerna. Och det är den snedvridning av konkurrensen man faktiskt måste förstå. Och räknar man in det så handlar det om 6-7 000 anställda som måste rationaliseras bort då inom banksystemet. Där vi faktiskt vill, tror jag, fru talman, och jag misstror inte Socialdemokraterna detta. Jag tror att vi vill ha bankkontor så att medborgare har möjlighet att faktiskt komma i kontakt med sina bankkontor. Det handlar om kontanthantering och väldigt mycket annat. Och det är ju ungefär 20% av de anställda inom banksektorn som skulle behöva rationaliseras bort om bankerna ska ta detta. Sanningen blir väl tyvärr att de här kostnaderna kommer att övervältras i väldigt stor utsträckning på kunderna, det vill säga oss medborgare. Det som blir effekten dessvärre är ju att de oreglerade aktörerna och de utländska bankerna får en konkurrensfördel mot de som är mest skötsamma. Och det tycker jag inte borde vara meningen med detta. Bankföreningen dömer ut detta, och det kan man väl säga att det vore väl orimligt att de skulle landa en annan slutsats med de höga kostnader de ska betala. Men det är ju faktiskt så att de tre expertmyndigheter vi har i Sverige, det vill säga Riksbanken, Riksgälden och Finansinspektionen, de dömer samtliga också ut detta med ungefär liknande kritik. Jag tror Riksgälden går till och med så långt så att man säger att det här riskerar faktiskt att försämra den finansiella stabiliteten. Därav min fråga, fru talman. Bankföreningen, expertmyndigheterna, jag tror till och med en del partikollegor till finansministern som jobbar inom Kommuninvest har sagt att detta inte är bra heller. Men min fråga till finansministern blir, har alla de här fel när man varnar för riskerna med den finansiella stabiliteten om man gör på det här sättet? Tack så mycket. Tack så mycket. Finansminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna. Varsågod. Ja, om vi nu pratar partikollegor så är det så faktiskt både fru talman, Finansinspektionen, Riksgälden och Bankföreningen leds av före detta moderata statssekreterare. Men när de var moderata statssekreterare, då var ju Moderaterna för en bankskatt. Jag vet inte, ja, Moderaterna totalt svängt här. Jag behöver läsa Moderaternas budgetmotion igen. Jag har inte alla rader. Var ni emot bankskatten i budgetmotionen? Ja. För det är klart, att jag menar, nu så tittar vi naturligtvis på de remissvar som har kommit in. Och analyserar naturligtvis dem noggrant. Och så är det också så att vi kan göra andra bedömningar på Finansdepartementet än vad myndigheterna gör om effekter, och kanske också än vad branschorganisationer och andra gör om effekter av en skatt. Det är ju, om man är branschorganisation och finansierad av dem som ska betala skatten, så kanske man har lite andra glasögon på sig när man gör analysen än när man företräder skattebetalarnas och det allmänna intresset som vi gör i regeringen. Men anledningen till att det är de stora kreditinstitut som träffas är just att syftet med skatten är ju att vid finansiella kriser så brukar den finansiella sektorn kunna åsamka samhällsekonomin mycket stora kostnader. Och det är ett motiv till att vi tycker att man bör kunna ta ut en sån här skatt. Och det är ju framförallt de stora instituten som orsakar kostnader. Så att det är ju inte beroende på om en bank är svensk eller utländsk som man får betala den här skatten, utan det handlar ju om hur stor man är i Sverige. Och det är ju många av de stora bankerna som vi har i Sverige är ju också svenska. Men som sagt, syftet är ju att stärka de offentliga finanserna, på så sätt ha bättre möjlighet att parera framtida kriser. Jag tycker också viktigt att påpeka att vi har ju sänkt bolagsskatten i flera led under de senaste åren, och det har finansierats genom att man har breddat basen för bolagsskatten. Så man har ju inte samlat minskat bolagsskatteuttaget, utan man har ju breddat basen, alltså ska ha färre undantag, men sen har man kunnat sänka skattenivåerna. Men den här basbreddningen har inte drabbat finansbranschen. Däremot har de kunnat ta del av skattesänkningen. Så de facto har vi ju sänkt skatten för bankerna under de senaste åren. Det är ju också ett motiv för att de här bankerna bör kunna betala den här skatten utan de får en del av de konsekvenserna som ju bland annat branschorganisationerna hävdar.
Tack så mycket. Edvard Riedl, Moderaterna, varsågod. Ja, tack, fru talman. Och får säga tack för svaret igen. Man brukar inte tacka två gånger, men jag får göra det. Det var en konstruktiv ton, tycker jag. Och jag tror att jag och finansministern är helt överens om vikten av att både bankerna är hårt reglerade på det sättet som det ser ut idag, och att vi också ser till att bankerna över tid också är med och betalar sin del av kostnaderna i samhället. Och när det gäller sänkt bolagsskatt så är ju det i grund och botten bra, om vi får företag att vilja betala sina skatter i Sverige. Och det var väl det som var poängen med min jämförelse, att den skatt man nu inför på väldigt få av alla de banker som verkar i Sverige innebär ju att de bankerna får en bolagsskattehöjning från ungefär, vad är det, 20,6, av finansministern säkert bättre koll på än vad jag har. Jag tror att det är 20,6%. Den höjningen blir ju i praktiken nästan upp till 30% för de banker och kreditinstitut som den här skatten träffar. Medan de som är oreglerade, framförallt de utländska oreglerade aktörerna, de kommer ju helt att slippa den här skatten. Och det blir ju, så vitt jag kan bedöma i alla fall, och remissinstanserna, att man premierar de som finns utanför vår kontroll och möjlighet. Och det tycker inte jag borde vara så att säga, syftet med en skatt som också har till syfte, om jag tolkar svaret också från finansministern, att stärka den finansiella stabiliteten. Då borde ju snarare vi premiera de bankerna i förhållande till detta. Eller säkerställa att man betalar samma typ av skatt eller riskpremie, eller hur man nu vill uttrycka det. Inte att man särskilt straffar några av de svenska storbankerna. Därför att den bank som träffas av skatten får i princip, som jag sa, från strax kring 20% upp till 30% i bolagsskatt. Medan alla andra som är oreglerade eller väljer att banta kundstocken vid årsskiftet, vilket också är ett populärt sätt att undvika den här typen av instrument i andra delar, de kommer ju att slippa vara med och bidra. Och det tycker jag är fel, fru talman. Jag och Moderaterna är i grund och botten inte emot på något sätt, utan vi var också under våra regeringsår mycket tuffa mot bankerna kopplat till detta när det var finanskris och annat. Så att självklart ska de vara med och betala över tid. Problemet med framtagandet av den här skatten, och det är det remissinstanserna också varnar för, är ju att man riskerar faktiskt att försämra den finansiella stabiliteten, även för att syftet är det omvända. Och då är min fundering, är regeringen då beredd att ompröva detta? Inte att bankerna inte ska vara med och bidra. Det var inte det som min fråga handlade om. Tack så mycket. Tack så mycket. Finansminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna, varsågod. Fru talman, jag ber om ursäkt om jag var otydlig. Nej, alltså syftet med den här är ju inte att stärka den sin finansiella stabiliteten. Det gör vi ju med det regelverket som finns, och mycket av det regelverket beslutas ju också på EU-nivå. Där har ju skett, och internationell nivå också, där har ju betett betydande skärpningar sedan finanskrisen. Och syftet där är ju just för att stärka den finansiella stabiliteten. Utan syftet med den här skatten är ju att stärka de offentliga finanserna för att vi ska kunna ha bättre möjligheter att möta framtida kriser. Och det är just för att vi vet att finansbranschen har historiskt åsamkat samhällsekonomin mycket stora kostnader. Och då har vi bättre möjlighet att möta det, och vi kan stärka de offentliga finanserna. Och det gör vi genom att ta ut den här skatten. Därutöver så är det ju så att skatteuttaget ligger inte långt ifrån den skattesänkning som finansbranschen har fått under de senaste åren. Så att det gör ju också att jag bedömer att det rimligen finns goda möjligheter för branschen att betala den här skatten utan att kostnaderna behöver övervältras på kunderna eller att det behöver ha stora effekter för sysselsättningen i branschen. Det är inte så att när vi har fått de här stora skattesänkningarna att vi såg att det så att säga, betydligt lägre kostnader för kunderna. Jag tror tyvärr inte att det är så många som har upplevt det på det sättet. Det är helt korrekt att Moderaterna var skarpa mot bankerna i finanskrisen, men framförallt i hur man sa och lät. Det var inte så väldigt mycket skarpa åtgärder i form av till exempel ett ökat skatteuttag. Men däremot var det väldigt, väldigt högt tonläge. Däremot så skedde ju på EU-nivå väldigt bra, och internationell nivå väldigt bra och angelägen uppstramning kring regelverket. Men i övrigt var det väl mest ett högt tonläge som var från Moderaterna, om man ska vara ärlig.
Tack så mycket. Edvard Riedel, Moderaterna, varsågod. Och det var slutreplik. Tack, fru talman. Och, ja, jag tänker inte gå in i alla delar huruvida det bara var tom retorik eller innehåller detta. Det går ju att titta upp för den som är intresserad. Min fundering är egentligen det förslaget som ligger här och nu. Och det blir ju egentligen den slutgiltiga frågan jag försöker få ett svar från finansministern på. Det vill säga, är man beredd att ompröva detta givet att man snedvrider konkurrensen, försämrar eventuellt också den finansiella stabiliteten? För det tror inte jag, fru talman. Jag tror ändå gott i detta. Jag tror inte att det är syftet. Men om remissinstanserna varnar för att det som riskerar att hända, så tycker jag ändå. Jag har full respekt för att det är på det sättet att bankföreningen som ska företräda bankerna har synpunkter på att de får ökade kostnader. Det är ju möjligen en sak. Men det är också våra expertmyndigheter inom finansiell stabilitet som varnar för samma saker. Och där tycker jag väl att det kan finnas skäl för ministern att faktiskt lyssna på den kritiken. Kan finansministern, fru talman, tänka sig att överväga andra sätt att göra detta på? Om det är så att man försämrar den finansiella stabiliteten, gynnar de som är de utländska bankaktörerna framför de svenska, och de som är oreglerade framför de som är reglerade av oss. Jag tycker att det vore en olycklig jag tror att det vore olyckligt ifall att man gör på det sättet, givet att jag tror att både jag och finansministern tycker att det är bra att banksektorn är reglerad, är med och bidrar. Och nu riskerar vi att göra precis tvärtom med detta. Tack. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för finansminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru talman, ja, vi analyserar ju nu naturligtvis de remissvar som har kommit in, både från branschorganisationer men självklart också från våra myndigheter. Och så kommer vi kunna återkomma till riksdagen och vad vi drar för slutsatser med det. Men jag kan redan nu säga att det är inte självklart att vi kommer dra samma slutsatser som Finansinspektionen, att vi inte riktigt gör en annan bedömning än Finansinspektionen av konsekvenserna för skatten. Men det kommer vi kunna återkomma till mer exakt. Men däremot är jag tydlig med att vår bedömning är att finansbranschen kan bidra mer. Det finns enorma vinster i den branschen. Utöver att de har gjort enorma vinster, så har de också fått stora omfattande skattesänkningar de senaste åren. Mot den bakgrunden så finns det goda möjligheter att beskatta branschen. Men det är också så som är det främsta motivet för den här skatten. Och det är att det har historiskt gång på gång på gång åsankat samhällsekonomin och vanliga medborgare mycket höga kostnader med de kriser som orsakats av finansbranschen och de obalanser som har byggts upp där. Och då får liksom vanliga löntagare ta smällen. Och då tycker vi att det är rimligt att de som äger bankerna får bidra lite mer till det allmänna för att vi ska på ett ännu bättre sätt kunna skydda vanligt folk den dagen det blir kris. Men det är Socialdemokraternas politik. Moderaterna är emot detta. Tack så mycket. Och därmed var debatten med anledningen av interpellation 247, bankskatt, av Edvard Riedel, Moderaterna, färdig.